Ja. God morgon. Då är det lördagen den 8 juli. Nej, men söndagen. Söndagen den 8 juli. Och vi är på Kokkedals slott och så går och käkar frukost för att sen cykla vidare. Och vi tänkte vi stannar till på Klampenborg, va? Ja, vi får och se. Och sen så cyklar vi nog inåt landet. Jag vill ju säga på rosor som landet. Men nu är vi nyfikna på frukosten. God morgon. God morgon. Det är väldigt vackert beslin här. Kunglig dansk ser ut som. Ja, det var det. Vi smakar rätt det. Mm. Och du sa att du blev inte så imponerad av frukosten här, va? Fast det är det vi tycker om. När vi är ute så här en hel dag. Då passar jag på att smörja mig med väldigt stark solskyddskräm. Men annars ska jag erkänna att jag är lite slarvig fortfarande. Jag tycker inte om solskyddskräm. Jag tycker det känns som att det är en massa sådana här konstiga ämnen på huden. Och vi, som jag tror, lika illa som solen. Men, så. Sen så är det väl bara till att packa ihop och bege oss. Man har det med lite cyklar. Och det är cyklar man får lov att låna när man bor på hotell. Ja, titta. Titta vad här är. Ja, el. De ser trevliga ut. Trevligt. Ja. Men nu tycker jag att det är dags att vi cyklar. Rungsted, dagens första hamn. Alltså de här hamnarna ligger så tätt i Danmark mellan Helsingör och Köpenhamn. Och det är väldigt vackert och rofyllt och varmt redan. Folk har börjat sola. Vi cyklar väl vidare ner mot backen på Klampenborg. Gillar man brunch och man kan parera här mellan klockan 10 och 1 så är det ett kanonställe. Vi har inte ens ätit här idag, men jag minns om detta som en av de mest prisvärda bufféerna som vi har, eller bruncherna som vi har ätit. Är du varm? Ja. Nu har vi lämnat bilvägen. Man får cykla längs bilvägen mellan Rungsted och hit till, vad är det, Margrethe Lund typ. Och det är väldigt bra skyltat i Danmark i regel med siffror. Här kan man cykla till Köpenhamn. Då är det 23 kilometer dit. Och på kartorna finns det då utsatt vilka vägnummer. Så här är det både 103 och 9. Och sen ser ni också att järnvägen går parallellt med cykelvägarna. Så det är väldigt tätt mellan stationerna. Enkelt att ta tåget ifall det skulle börja regna. Och ni ser också det att det är väldigt tätt mellan hamnarna. Men nu fortsätter vi, va? Kör vi vidare. Vi har 1,2 kilometer ungefär till Klampenborg. Och titta vad vi hittar! Alldeles fullt med hallon. Bra mellanmål. Köpa sådana ärtor. Danska ärtor. Det kan vi ha sen på mellanland. Ja, det gör vi. Jordbären är ju 20 kronor för en hel lördag. Det är inte bättre att ta en sån och en sån. Ja, kan vi göra det? Perfekt mellanland. Varsågod. Tack så mycket. Ja, tack, tack. Jättefint. Det är liksom värt att cykla hit bara för att titta på träden. Just dive into the sunset. Massor av matställe och åkattraktioner. Nu är jag ju inte någon älskare av att åka karuseller, men det kan väl vara lite kul att gå en runda här. Ja. Här är nästan ingen alls. Men det är också rätt varmt.
klockan här nu? Så då lämnar vi backen för den här gången. Vi kom ju innan åkattraktionen hade öppnat. Det verkar som de flesta öppnar klockan 12. Och sen fylldes det ganska så snabbt på med folk. Och som sagt, ingen entré. Jättehärlig skog runt omkring. Så bara skogen är ju värd ett besök. Skogen är fin för det är massor av stora träd. Och hjortar. Ja. Här är lite vatten. Ja. Nu är vi vid Kirsten Pihls källa. Och detta var upprinnelsen till att backen kom hit. Så 1583 så gick jungfrun Kirsten vilse i skogen. Och på den tiden så trodde man att källvatten kunde ju bota det mesta. Och det här var en helig källa dit folk vallfärda. Och det vinklade allt möjligt och så skulle man dricka vatten ur ett krus som man var den första som drack ur och sen skulle du krossa kruset och sen skulle du sova här vid källan en natt på en kudde av jord. Det här skulle göras mellan midsommar och fram till början på juli. Under den tiden så var det många gycklare, gästfrivare som flyttade ut och hade tält här och folk behövde äta och hela. Av det så blev det backen som skulle vara världens äldsta nöjespark. Häftigt! Ska vi testa? Ska Annika provdricka så får vi se. Om hon kräksjukar nu så... Mår du bra? Ja, jag mår helt utmärkt. Man hittar ju knappt hit till källaren. Där står Nej. Inga skyltar, ingenting. Men de flesta som kommer hit är väl inte så nördiga på historia som vi är? Nej, men är det källvatten kunde de ju dricka det ju. Den här parken, så här vilket rutnät det är av vägar. Vårt mål nu, Fredriksborgs slott. Fredensborgs slott. Och sen tillbaka. Aha, vad fint att cykla. Eller vad säger du? Det var jättefint. Det är ju helt underbara träd. 1669 tror jag det var som kungen hade börjat anlägga den. Och sen hans son, han hade varit nere i Frankrike hos solkungen. Då hade kungens son kommit på att man skulle jaga genom att jaga djuren till de blev helt uttröttade. Och då skulle man sticka ner dem med en dolk. Och då behövdes det jättestora skogar så att de kunde jaga de här stackars djuren. Och då anlade man den här stora parken, djurpark, där han kunde jaga djuren för att sen kunna ha ihjäl dem med en kniv. Då var han väl modig. Just follow me into the night. Jump right off and take a dive, she said. Fast när det var stora vägar så går cykelvägarna inte in till bilvägarna på det viset och det är jätteskönt. Cykla söderut på Akademiväg. Du. Den vill ha oss dit. Ja, vi ska ju i den riktningen så vi fortsätter här. Det jag gillar med Danmark det är att det är väldigt, väldigt mycket cykelvägar överallt. Och rätt som det är så dyker man på sådana här skyltar. Och det här stället, Brede. Vad supermysigt. Follow me, don't say a word, just shut your mouth and run. Don't be afraid, I'm by your side, the night has just begun. Fading lights and silhouettes, summer nights we won't forget. Just dive into the sunset. Stängt på sommaren. Jag fattar ingenting. Hallonpaus igen och jag måste säga att det har varit helt fantastisk cykling. Vi är nu på väg 50 som går norrut. Men även då den här väg 73. Helt underbart och här har vi till och med asfalt. Nu har vi lagt om rutten. Vi är i Gammelholte. Och innan så pratade vi om att vi skulle åka upp till slottet Fredriksborg. Men klockan var hon nu 2:30. Så att vi lägger om rutten till Fredensborg istället och där är fina rosor. Och där har vi sovit en gång och om jag minns rätt så var det väldigt god mat så då tänker jag att vi käkar.
där har man lediga bord. Don't be afraid, I'm by your side. The night has just begun. Fading lights and silhouettes. Summer nights we won't forget. Dive into the sunset. Så är vi på Helsingborg, Sverige. Och här är vi i Helsingör, Danmark. Att superbra cykling. Danmark är helt fantastiskt att cykla i. Hamnar man på en cykelled tappar man inte bort den i första taget. Den är välskyltad. Fantastiskt ledsystem. På båten på grund av att jag skulle stanna och ta så många foton, men om jag, vad sa han, om 10 minuter kan nästa? Ja, 20. Vi skulle summera den här cykelturen. Ja, men bra. Jag hade bra boende. Det var inte så gourmet mot den där kanske, men sängarna var bra, trevlig miljö. Det hade varit smart att äta på backen för det var många bufféer till bra pris. Sen nästa gång ska vi vara bättre på att leta upp de där cykelvägarna. Som, så att vi har cykelvägarna klart för oss som vi har tänkt cykla. Då hinner vi med lite mer, för vi har örlat runt lite grann på olika ställen. Vad är det mer vi ska säga? Vi ska säga att glöm inte följa vår kanal så ni inte missar nästa video. För nu har vi bestämt oss för att vi ska fortsätta. Ja. Det kommer till att bli bättre med förklaringar på vad vi har gjort. Tummen upp och följ vår kanal så ni inte missar nästa film. Ja. Hej då! Hej då!